Ja, nu står vi här Martin efter två härliga veckor med tennis i absolut världsklass, måste jag säga. Hur känns det nu efter, det är en sån här typisk sportfråga som vi brukar säga här på centerkorten. Hur känns det? Jag tror att det här har slagit precis alla förväntningar jag har. Det har varit så mycket glada kommentarer, support, värdet har varit från och till. Men när du tänker på det så har det nu gynnat det läckta liksom tätheten och glädjen. Så att det, för oss på Nordea är det här helt fantastiskt. Sen säger vi på Nordea, precis som spelarna, det här är det bästa idrottsevenemanget i norra Europa. Därför är det väldigt enkelt att vara sponsor och partner till det här evenemanget. Vi välkomnar alla tillbaka nästa år. Ja, jag håller med. Det är ju faktiskt så att det var ju stora förväntningar inför evenemangen här. Och jag tror vi har överträffat alla förväntningar. Vi slog faktiskt publikrekord här redan i fredags. Så att det är ju oerhört roligt att vi kan bjuda på så bra tennis redan från herrveckan här på måndagen. Och sen att vi har en tjejvecka med så mycket publik. Det är ju jättekul. Men ni har ju också haft väldigt mycket gäster på plats. Ja, jag tror vi räknar till 150 events totalt, kundevents. Vi träffar 3000 individuella unika kunder. Jag upplever att vi tar marknadsandel, vi gör affärer, vi engagerar viktiga samtal. Det är precis därför vi vill komma hit och vara en del av det här och se den här arenan som ett samtalsplats. Och vad säger vi nu till alla organisation och våra övriga partners i publiken här inför 2023? Nej, men utan er finns inte den här turneringen. Tennisintresset upplever jag som extremt stort i Sverige. Allt från junior till senior. Vi måste bara få fram lite spelare och det tycker jag att du ska göra. Ja. Vi är jättetacksamma med er, självklart, och våra övriga 29 partners som du nämnde här i talet på centerkorten. Och jag hoppas verkligen att alla kommer tillbaka nästa år. Det har varit fantastiskt att ha med er att göra, det vet du. Ja, tack så bra. Samma, ni har varit grymma. Tack. Så välkomna tillbaka nästa år. Hälsa Nordea och resten av partners. Stort tack.